Hej, välkommen. Vad kan du om ris egentligen? Jag har lärt mig mina misstag. Och numera så tvättar jag faktiskt mitt ris innan jag ska koka det. Och har jag en god planering så blötlägger jag riset på kvällen innan jag ska använda det. Eller minst 2-3 timmar innan jag ska tillaga. Och jag kokar mitt ris i buljong för att jag tycker det är en fantastiskt god smak. Och har gärna en burk med majs i riset också. Att köpa ett ris av bättre kvalitet är givetvis att föredra. För man får igen det jättemycket på smaken. Så skölj riset försiktigt 2-3 gånger. Och häll upp det sköljda riset i en skål. Och slå på vatten och låt det stå, som jag sa, antingen över natten eller också 2-3 timmar innan du ska koka det. När man tvättar riset så påverkar ju det också klumpförmågan på riset, så att du får ett separerat kokt ris. När riset transporteras så skaver det ju liksom mot varandra under transporten, och det blir ju alltså ett damm som lägger sig runt riskornet. Ett damm gjort av stärkelsen som är i riset. Och ris är ju faktiskt någonting som man kan göra väldigt, väldigt mycket av och göra stora variationer utav. Man kan koka gröt, risotto. Det går att variera i oändlighet. Så prova dig fram för just vad du tycker om. Här är ett ganska långt ris som ni ser. Och det har blivit en av favoriten i min familj. Så börja med att lägga ner en buljongtärning i vattnet i kastrullen. Och sen så häller du av vattnet på riset som du har haft blötlagt. Så lägger vi ner riset i kastrullen. Jag tänker på här att lägga på lock också, för att du spar på massor med energi. Rör runt lite grann så att buljongtärningen har löst sig. Sedan så förbereder vi majsen. Vi häller av vattnet som är på majsen och häller ner majskornen i riset i kastrullen och låter dem koka ner till riset är klart. Dessa färger ihop blir fantastiskt vackra när man ser den gula majsen och det vita riset. Och koka under svag värme till vattnet har kokat bort. Provsmaka gärna riset så att det är mjukt och fint. Och när det är mjukt och fint och vattnet är borta, ja, då är riset klart. Då är det bara att äta och njuta. Testa du med och glöm inte prenumerera och gilla. Och välkommen åter. På återseende. Hej hej.